Lena kom fram till mig när jag satt och mediterade vid vattnet och bara... Har du gjort det nu? Ja! Nej, jag var helt i trans. Jag har kommit på bästa sättet att hantera de här människorna. Hemma så mediterar jag alltid och jag gör yoga. Och i morse så gjorde jag exakt det. Och det bara rensade, det bara... Alltså man blir så klar i huvudet liksom när man mediterar och gör yoga. Så jag ska göra det varje dag. Hon är säkert arg för något eller? Nej, jag mår bara, så bra. För det andra alternativet är... Att antingen bryta ihop, må dåligt eller sura över att de inte gör jobb. De snackar ju skit om mig. De ser till att det ska startas någon bråk. Alltså jag kan antingen må dåligt över det eller så kan jag välja att må bra och bara skratta och ha kul. Varje dag ska jag liksom yoga, meditation. På kvällarna ska jag se solnedgången. That's my thing.